Då ska vi se. Kan jag skriva det här som polynom? Allting handlar ju om vad de här beräkningarna blir. Så vi får se här då. Vi utvecklar alla de här. X upphöjt till 2 får vi här. Första kvadreringsregeln. Sen blir det 2 gånger en halv gånger x. Det blir x. Sen en halv i kvadrat. Det blir plus en fjärdedel. Sådär. Och då tar vi och tittar på nästa här. Och vad får vi då för någonting? Och då skriver jag lika med. Och då tar jag den gånger den. X. Och så sen så ser vi att vi kan använda konjugatregeln. Så blir det enklare. Då blir det x upphöjt till 2 här. Och så blir det minus den här termen i kvadrat. Minus en fjärdedel. En halv gånger en halv. Det blir en fjärdedel. Och så sen har vi lika med här. Här ser vi också att vi kan använda konjugatregeln. X i kvadrat minus roten ur 3 i kvadrat. Det är 3. Sådär. Så det fungerar. Det fungerar också. Och så sen tar vi nästa. Konjugatregeln fungerar även här då. Så får vi den i kvadrat. X i kvadrat minus 1 genom x i kvadrat. Det blir minus 1 x kvadrat. Sådär. Och den här är ju x i kvadrat minus x upphöjt till minus 2. Så det här är inte någonting ej polynom. Där, eftersom vi har en negativ exponent här. Och så tar vi nästa. Här har jag, vad blir det här? Andra kvadreringsregeln. Den i kvadrat. Den gånger den gånger den. Så blir minus x y där. Sådär. Och så blir det y halva i kvadrat. Det blir då plus här. Och så blir det y upphöjt till 2. 2 upphöjt till 2. Det är 4. Sådär. Här så har vi ju ett uttryck som är ett polynom. Men den har 2 stycken variabler. Det är ingenting som säger att man behöver ha en variabel. Det finns andra polynom då som har flera variabler. Men exponenterna är heltal. Så, och de är positiva heltal. Och det kan finnas någon nolla. Allting stämmer. Så det här är polynom. Polynom. Och så tar vi det sista. 1 genom x upphöjt till minus 2. Då är det ju så här att x upphöjt till minus 2 betyder ju 1 delat med x upphöjt till 2. Och står det så här att vi har ett negativt tal då, eller om vi har en negativ exponent, så kan man skriva det här som x upphöjt till 2. Att man tar och flyttar det här till täljaren och tar bort minustecknet. Och 1 genom x upphöjt till minus 3, det kan vi skriva som x upphöjt till minus 3. Och det här är x upphöjt till 3, inte något minus 3. 1 delat med x upphöjt till minus 3 kan vi skriva som x upphöjt till 3. Så det där är också ett polynom. Det här är ett polynom. Det här är ett polynom. Och det här är ett polynom. Sådär. Alla är polynom förutom det. Så svar. Alla förutom det är polynom.